Vart skulle jag ta dig någonstans nu igen? Till Caesar! Idiot! Är Julius Caesar släkt på något sätt med Caesar idiot eller? Du ska ta mig till Julius Caesar för tusan i mig. Idioten är du! Va? Jag trodde jag var Obelix, vet du. Vi tar det en gång till från början i sådana fall. Du är Obelix som ska låtsas vara legionär Nobelus. Och när jag säger vid Teutates, fy fan i helvete, Obelus, du är Obelix, då ska du bli Obelix igen. Fattar du? Obelus, ja du är Obelix, då blir jag Obelix, jag fattar. Ja, det hoppas jag verkligen du.